Jag ska tala om Dorothy Sölle och hennes bok The Silent Cry, Mysticism and Resistance. Det är en av de teologiska böcker som jag gärna återvänder till och med några års mellanrum läser om och om igen. Men det har en bakgrund. Jag är ju en så kallad 68, det vill säga att jag blev väldigt präglad av rörelserna kring 68 som handlade mycket om att upptäcka att vi levde i en värld och inte bara hemma på ett fosterland. Att vi var ansvariga för hur det såg ut i världen. Fattigdomen i den då kallade tredje världen var orsakad av oss som levde i västerlandet. Och det där präglade oss 68 väldigt mycket. Och vi ville att kyrkan skulle bli ett mycket bättre instrument att skapa en rättfärdig värld. Det där det präglade mig. Sen under 80-talet så stötte jag på Dag Hammarskjöld och hans vägmärken. Och det var väl det som gjorde att jag kunde jobba vidare i kyrkan. Därför jag tyckte att diskrepansen mellan de förändringar jag ville se och kyrkans vilja att bidra till dessa förändringar, den blev för stor. Men så stötte jag på Dag Hammarskjöld och kom i kontakt med mystiken på djupet. Och han klagade också över den organisation han var en del av. FN-organisationen som var trög och motsträvig när han själv hade upptäckt att FN skulle kunna vara det mest fantastiska instrumentet för att skapa världsfred. Det som alla människor egentligen går och drömmer om, men som hindras av makthungriga politiker. Men då så sa han så här och skriver så i vägmärken att kom ihåg att det är en idé du tjänar, inte den bristfälliga organisation som denna idé för tillfället har fått. Och det tyckte jag ju då stämde bra på Svenska kyrkan och det gjorde att med hjälp av mystik, erfarenheter eller att läsa om mystikerna så tyckte jag kunde orientera mig och ta vår organisation lite grann med en klackspark. I slutet av 90-talet så stötte jag på Dorothy Sölle. Och på något sätt så blev hon en slags teologisk uttolkare av det som Dag Hammarskjöld stod för. Eftersom jag är teolog så ville jag ju att Dag Hammarskjölds erfarenhetsmättade mystika dagbok också skulle kunna översättas till ett slags teologiskt språk. Dag Hammarskjöld var ju själv inte teolog, men han drevs i sitt arbete som FNs generalsekreterare av sin mystika erfarenhet av vad Gud ville och sin önskan att vara en Kristi efterföljare i det som han gjorde och valde som generalsekreterare. På det sättet var han ju väldigt unik i världshistorien och i den mystika historien att ha haft det högsta ämbete som finns och låta det, sin verksamhet där styras av den inre mystika erfarenheten och gudsviljan som kom fram på det sättet. När jag i slutet av 90-talet i Lund träffade på Dorothy Sölle, jag var redan i Uppsala då men var tillbaka i Lund och hon höll föreläsningar då på Pastoralinstitutet där jag hade tidigare i tidigare skede varit rektor. Och då greps jag av denna hennes vilja att förena mystik och politisk teologi. Hon hade precis gett ut boken Mystik och motstånd. Och det gjorde ju att ordet motstånd, Widerstand, det gjorde att vi associerade till Bonhoeffer och hans bok Widerstand und Ergebung, motstånd och underkastelse. Och den läste vi mycket i Lund under min tid där som ung teologistudent. Och man förstod att vad Dorothy Sölle försökte göra, det var på något sätt att fortsätta det teologiska arbete som Dietrich Bonhoeffer inte kunde fullfölja eftersom Hitler hängde honom samma månad som Hitler själv begick självmord. Därför att han hade varit delaktig i motståndet, just Widerstand mot den hitlerska naziregimen. Så det var liksom hennes projekt, men för mig blev det så att Dorothy Sölle på något sätt gjorde teologi av det jag hade mött i Dag Hammarskjölds vägmärken. Den kallas ju The Silent Cry. Du stilles geschrei i originaltexten.
Och det är hämtat ifrån en 1400-tals anonym dikt som säger det här att det här stilla skriket, det kan man bara finna om man vet hur man ska släppa taget. Alltså skriket hör man när man släpper taget. Hon försöker här liksom hitta ett sätt som är typiskt för mystiken, att man väljer ett språk som egentligen är motsägelsefullt. Till exempel det bländande mörkret är ett sådant uttryck. Och här har hon då stillheten och ropet som liksom spänner mot varandra. Och det är just i den spänningen som den mystika erfarenheten får utlopp i en politisk teologi. Det var i hennes bok så fanns det mycket som sammanlöpte för mig. Den här dikten från 1400-talet, den hette om den gömda skatten. Att den gömda skatten, det var den som man kunde hitta och höra om man lärde sig släppa taget. Och det gjorde att jag associerade till en jesuit teolog som vi också hade haft på besök i Lund som heter Gerhard W. Hughes, som skrivit en bok som på svenska heter just Den gömda skatten. Jag minns att när den kom så retade jag mycket på att den hade översatts så av förlaget som gjorde översättningen, därför att i originalet så heter den God of Surprises. Men det var kanske lite för mycket för den svenska allmänheten, tänkte jag då. Men nu när jag kan ana bakgrunden till det här, kanske i samma dikt som Dorothy Sölle har fastnat för, om den gömda skatten. Jesus har ju en liknelse om den gömda skatten, alltså som finns gömd i en åker. Och det är bara den som hittar den som liksom råkar snubbla på den. Det är inte så att man kan liksom systematiskt arbeta sig fram till att hitta den här. Det har en likhet med Thomas Tranströmer när han skriver om glämtan i skogen som bara den hittar som går vilse. Det är liksom mystikens erfarenhet att vi måste lära oss att släppa taget för att upptäcka de djupare sanningarna i tillvaron, allt det som har med Gud att göra. Det märkliga var med den här boken Gerhard Hughes som jag då hade kombinerade med Dorothy Sölle, det var att den lekmanna teolog från början av 1900-talet, Friedrich von Hügel, som jag själv hade lärt mig mycket av och använt i mitt biskopsarbete i Lunds stift, den finns på femte raden i den här boken. Så det klickade liksom in hela tiden när jag kom första gången kom i kontakt med Dorothy Sölles bok om mysticism and resistance. Och det som utmärker Friedrich von Hügel, han var förresten vän till Nathan Söderblom, den svenska ärkebiskopen vid den början av 1900-talet, det är att han ser varje människa som en mystiker. Vi har alla en likartad mänsklig utveckling. I barndomen så har vi behov av konkretion. Vi vill liksom att bokstäverna ska betyda just det de säger. Men vi har också en förmåga att var ärliga och öppna och har inget behov av att spela falskspel och sådär i barndomen. I ungdomen, tonåren, så blev vi oppositionella när vi upptäckte att det var inte så som våra föräldrar lärde oss bokstavligt, utan man liksom känner att nu är jag så förnuftig så att nu så kan jag liksom gå vidare på egen hand. Och det är den intellektuella bearbetningen av troserfarenheten som von Hügel pratar om där. Men sen den tredje fasen som egentligen ligger där beredd i alla människor, det är det han kallar den mystika fasen. Det är då vi mognar som människor och tar lite lätt på alla påståenden, därför vi vet att sanningen låter sig inte fångas i påståenden, utan den är alltid bortom och mer. Så detta hygelska schema, det hade jag fastnat för. Och det blev också väldigt viktigt i Dorothy Sölles liv. När hon då anammar detta att alla människor egentligen är mystiker, fast de egentligen inte vet om det, så går hon igenom de platser där vi människor
i vardagslivet upplever mystik. Alltså gör mystika erfarenheter. För oss svenskar är det ju mest i naturen där man känner en slags samhörighet. Och man kommer liksom utanför sig själv och känner sig som en del av det hela. Men det är också i kärleken man kan känna att man går utöver sitt eget jag och blir ett med någon annan. I lidandet är ett sånt där tredje område där människor kan känna att de på något sätt blir del av någonting större. Särskilt när man berörs av andra människors lidande eller av djurs lidande. Man känner liksom att man delar lidandet och känner det i sin egen kropp. Och det är likadant med att man kan dela andras glädje på ett sätt som gör att man märker att det är inte bara vad som är bra och roligt för mig själv som är viktigt i mitt liv. Jag kan känna gemenskapen i både lidande och kärlek och vara en del av någonting större. Det här det kallar då Dorothy Sölle för extas. För extas i ordagrann bemärkelse betyder att träda ut ur sig själv. Att gå utanför sig själv. Att släppa liksom taget om egot som är liksom motpolen till Gud i tillvaron och i alla våra verkligheter. Och när man då kan liksom uppleva den här extasen, det här utträdet, det här släppa taget, så känner man då att tillvaron är fantastisk. Man fylls av förundran och man känner sig också en del av någonting som är större. Men, och det är liksom Dorothy Sölles stora sak, den här erfarenheten, den ska spränga mina gränser mot omvärlden. Jag måste upptäcka att det är så många av mina medmänniskor och det medskapade som lever under förtryck och utsugning och är plågade och där vi har som kallelse på något sätt att bidra till skapelsens frigörelse, till andra människors frigörelse och på något sätt ges utrymme i tillvaron. Och detta, bakom denna insikten ligger då en gudsbild som vi teologer kallar panenteism, alltså att Gud inte är allt men Gud finns närvarande i allt. Panenteism. Gud närvarande i allt. Och det betyder ju att man får ögon som ser Guds närvaron på ett tydligare sätt än vad man kunde innan den här mystika erfarenheten hjälpte oss att få de här ögonen och få den här blicken. Dorothy Sölle, hon läser om mystikerna. Och boken är full av berättelser om detta. Hon gör det inte för att man blir mystiker för att läsa om mystikerna utan därför att man liksom ser hur många olika sätt det finns att erfara det gudomliga och att man då kan upptäcka i sig själv och sitt eget liv Guds närvaro, det som är den mystika erfarenheten. Och den erfarenheten, den söker då sitt språk. Därför den skiljer sig från vanligt språk som är ett språk som definierar tingen. Men det som har med Gud att göra kan aldrig definieras. Det är alltid bortom språken. Det kallas i teologihistorien för det apofatiska sättet att använda språket. Att Gud är inte det vi säger utan bortom det vi säger. Under medeltiden så fanns det icke-vetandets moln, en liten skrift som just uttrycker det här med språket bortom språket. Och de stora mystikerna på till exempel 1300-talets mäster Eckhart, han talar om Gud bortom Gud. Där Gud är definitionen av det som kyrkan och traditionen säger. Men Gud kan aldrig vara liksom innesluten i kyrkans tradition och språk och bekännelser och trosläror, utan Gud är alltid bortom. Och antagligen är det så att här finns lite Bonhoeffer i detta, för att Bonhoeffer när han satt i sitt fängelse, han började ju tala om att han längtade efter en religionslös kristendom.
Och teologerna har brytt sina hjärnor om vad det kan ha betytt. Troligtvis försöker han säga det som den apofatiska traditionen säger, att Gud kan aldrig inneslutas. Erfarenheten, den mystika erfarenheten, kan aldrig definieras. Språket kan bara bli antydande. Så Mäster Eckhart spelar en väldigt stor roll både för Dag Hammarskjöld och för Dorothy Sölle. En annan sådan gemensam mystik vän har de då i Johannes av Korset. En av de spanska mystikerna som talar om en gemensam vän har de också i Johannes av Korset, en 1500-tals mystiker från Spanien som talar om pulsen mellan nada och todo, mellan allt och ingenting, todo och nada. Alltså vi behöver tömma oss och bli tomma till intet för att Gud som är fullheten ska få plats i våra liv. En grundtank också i Dag Hammarskjölds vägmärken. Både Mäster Eckhart och Johannes av Korset, de talar om språkets fattigdom. Det går liksom inte att använda språket. Men en annan medeltida mystiker är ju då Franciscus, som också menar att fattigdomen måste också prägla våra liv. För det är också ett språk hur vi lever. Och att Franciscus betydelse har ju blivit ännu mera tydlig nu i vår nutid när påven Franciscus har lyft fram 1200-talshelgonet i sin klimatencyklika. Och vi i klimatkrisens tider behöver verkligen känna detta, att vi lever i en slags yttre fattigdom för att ge plats åt allt annat levande. Det här var ju medeltida mystiker som har präglat Dorothy Sölle, men hon har ju också 1900-tals kompisar. Dag Hammarskjöld har jag redan nämnt. Och en annan är ju Martin Buber, som spelar stor roll både för Dag Hammarskjöld och för henne själv. Han som talar om jag och du, och att det är så viktigt att vi möter varandra som ett du, som subjekt, och inte som ting, som det. Och det gäller allt vårt relaterande i tillvaron det här. Simon Weil är en annan person som är viktig för Dorothy Sölle, och Thomas Merton, trappistmunken som skulle leva i avskildhet och kontemplation men drevs ut i världen på grund av Vietnamkrig och antikrigsdemonstrationer och så vidare, och som också öppnade upp sig för andra religioner, inte minst asiatiska erfarenheter, för att skapa ett större vi. Allt det här är viktigt för Dorothy Sölle. Så mystiken för henne är den förundran som kommer när vi släpper taget och som öppnar oss för att göra motstånd mot de krafter som vill göra någonting annat av den här världen än det som Guds riket målar upp, där det finns plats för oss alla. Det är egot, det är ägandet, och det är det våld som, inte minst ägandet styrt av egot, framtvingar, och som vi tror att vi ska kunna lösa alla våra problem och relationer med våld. Dorothy Sölles bok är en befrielseteologi som både vill befria oss att upptäcka the silent cry, den här inre rösten, både som den stillhetens oas i vårt inre där Guds närvaro gör sig påtaglig, men också upptäcka världen som det rop den avger till oss och som kräver av oss att vi gör motstånd mot alla destruktiva krafter. Och som en grund för alltihop ligger in synen, insikten, att Gud är allt i alla, närvarande i allt som möter.